Hejsan! Christian Hedlund heter jag. Jag jobbar normalt som röstskådespelare, men jag slösar också med folks tid på internet och det tänkte jag göra nu. I det första avsnittet av Superdravel. Jag gör en serie som heter Hedlund spelar, och har du inte sett avsnittet där jag spelar det här, Britannic, Patroness of the Mediterranean, när jag går en guidad tur på det här skeppet, så gå och se det först, för att jag tycker att det är väldigt, väldigt viktigt att se det här avsnittet. Och även om vi kommer att skoja, så är det viktigt också att minnas att hela det här vi upplever nu görs i utbildningssyfte, även om vi kommer att skoja. Det här är ett skepp som sjönk på riktigt. Det var människor som förlorade livet, och det tycker jag aldrig att vi ska glömma. Men det är också ett spel som simulerar när det här skeppet gick under, och det ska vi kika på idag. Men läs på om Britannic och se gärna videon där jag går den guidade turen på det här skeppet som är helt fantastiskt. Jag lägger ett kort här. Varför så blir det? Där uppe. Högst där uppe. Så kan du klicka och kika på det. En kort historia sammanfattning om vad RMS Britannic var för någonting. Det var först och främst en Royal Mail Ship Britannic som var en av efterträdarna till Titanic. Det är samma företag som gjorde Titanic som har gjort Britannic. Den är uppgraderad, skulle vara säkrare och skulle helt enkelt ha lite av samma liksom funktion som Titanic. Men ta passagerare och ge dem en fantastisk resa. Skeppet ser ju helt otroligt ut, och det är återgivet i sån detaljrikedom från de här spelutvecklarna. Det här finns på Steam, så gå och kika på det. Men så kom kriget, första världskriget, och då byggde man om henne och gjorde RMS Britannic till HMHS, Her Majesty's Hospital Ship. Så boom! I november 1916 såg hon ut så här istället, och all den fina inredningen var bortplockad och hon fick en funktion i kriget istället. Som sagt, vill du se mer av det så kolla in min andra video. Men hon gick på en mina, en tysk mina, och gick under. Och den sänkningen finns simulerad i spelet, så vi ska kika på den nu. Jag tycker det är så coolt att de har gjort det så här. Alltså, full real-time sinking. Du kan titta på hela när skeppet gick under i realtid. Eller då, vid mittpunkten kan du starta. Eller med en fri kamera så du kan se. Jag tycker att det är som utbildningsmaterial. Wow. Hoppas det används i någon klass, i någon skola någonstans. Men vi startar från början. 21 november 1916. On board the HMHS Britannic. Of the island of Key. Key? Greece? Är det, säger man så? Key? Key Greece? Key Greece? Key, åh. Det är vacker då. Känns som att de här kan komma till användning. Jag säger inte att jag vet att det kommer hända något, men jag anar ugglor i mossen. Jag har sett en uggla på riktigt en gång, men jag vet inte om jag har sett en mosse. Oh, vad mycket livbåtar det var. Jag vet inte om vi ska ta oss till fören så att vi kanske... Jag vet inte hur... Jag vet att hon gick på... Och i förra videon så lärde vi oss att minan träffade någonstans inne i ångpannerummet, om du såg den videon. Så träffade den någonstans så att det påverkade gången mellan sovavdelningen, om man säger, för de arbetarna där nere. Vi går ner här. Oh! Jatsi! Jag vann. Oj, det ser annorlunda ut än den båten vi besökte, för att det här var... Nej, den där var där, men den var svart, tror jag. Jag måste ju göra det här. Se om jag kan se en mina, kanske. Hallå! Hallå! Du, det är ju inget... Det är extremt öppet och fint. Det är ju ingenting... Stilla vatten, det är ju ingenting av ondo som kan ske här. Eller hur? I'm the king of the... Wow, jag kan... Nej, jag fick inte iväg det sista. Jag tror att det där... Var det mitt fel? Jag tror inte det, men jag tror... Vilken fruktansvärd timing! Holy crap, jag tror att det var nu det hände. Jag tror att vi gick på en mina... Jag tror att vi så... Oj då. Oj, oj, oj.
Det låter inte så mycket. Jag hörde smällen sådär, men jag vet inte hur mycket. Det kanske inte låter. Det kanske bara är jag som tror att man har en Hollywood-smäll. Liksom. Jag tror det ska vara ett stort liksom Michael Bay-svampmoln här. Men här, vi går upp här. Och se om jag kan komma och se om det läcker in. Vem ringde? Det är någon som telegraferar. Det är som WhatsApp. Här låg det massor med sjukhussängar. Det är som WhatsApp fast början på 1900-talet. Så att, ja, det är precis det som sker. WhatsApp. Utan emojis tyvärr. Är någon här? Jag vet vad som är felet. Det är ingen här. Det är inte en jävel på plats. Har man insett vid det här laget vad som har hänt, undrar jag. Kan man plinga här? Vad är det här för något? Och det ser ut som en är det en kompass? Vänta, jeez. Ja, det står. NE står det där. Det ser ut som en av de här grejerna på Fångarna på fortet. När Gunde bara, stäck in handen, det är ingen fara. Så bara, de här var ju till för att vrida i och få ner de här. Få ner livbåtarna. Undrar om man drog i livbåtarna direkt. Eller om man försökte liksom... Jäklar, vilket härligt hopp jag har. Eller om man försökte... Oj då, det här lät inte bra. Alltså hur lång tid det tog innan man insåg att det här är inte bra alls. Det är så här soundtracket till Inception börjar. Oj, det är några... Alltså, folk har ju förstått att det är illa. Det är någon som har redan ställt ut spjälsängen och sagt att nej, men ta ungarna först. Oj, vad var det som... Jag försöker hitta nedgång till någon maskinrum. Wow. Jag får nog... Det måste finnas en trappa här borta som funkar. Det är ett stort skepp alltså. Det är ju enormt. Kan man gå in här? Nej, det kunde man... Dunka skallen rakt in. Kan jag gå ner? Här kan jag gå ner. Okej, men då kommer jag bara fram. Eller kommer jag till akten? Wow! Nu lutar vi. Nu lutar vi. Eller... Det beror ju helt på hur man ser det förstås. Oj, är det här uppe det ringer till och med? Ja, titta. Var är det här någon slags sekundär styrposition eller? Är det någon som ser att vi behöver hjälp? Hallå? Hallå? Ring klockan ring! I den bistra nyårsna! Det är inte direkt några båtar på väg ner nu. Är det någon som tänker, eller... Jag försöker ta oss ner. Försöker ta oss ner under däck, som jag sa. Jag vet inte riktigt hur, men vi löser det. Kan du tänka dig vilket... Alltså om vi ska vara allvarliga för en sekund. Kan du tänka dig vilken panik alltså det borde ha varit vid det här laget om det liksom... Nej, men innan man vet vad det är som försgår. Det där låter ju... Oj! Kan man hoppa ner här? Det hade varit fantastiskt. Ja, nej. Det är i och för sig fantastiskt. Fel ordval. Rakt upp. Vad är det som låter? Är det motorn som låter? Eller är det någon av de här? Det kanske bara motorn. Men du! Här är en dörr! Okej, nu är vi nere där. Kan jag komma ännu längre ner, undrar jag. Vad är det som låter? Det låter som en båt. Är det en båt på gång? Är det något? Hjälp! Hjälp! Hello! Stefan! Hello! Har du tut? Har vi börjat slänga i livbåtar ännu? Kan vi ta en? Kan jag dra i något snöre? Kan jag göra någonting? Kan någon bara informera mig om? Kan jag göra mig själv användbar? Istället för att springa omkring här som en jävla... tapir som blivit totalt... Titta! Det är någon som vevar. Då går vi ju vid livbåten. Är det den här båten som åker? Jag ser inte. Men där är det någonting som åker. Eller? Åker den här? Jag ser ingenting. Nej, det är den här. Den är på väg ut. Okej, så då är livbåtarna på väg ur i alla fall. Tror man delade upp sig på något sätt här? Båtar. Hallon lakris. Fan, det är tidigt 1900-tal, man vet ju vilken grupp jag hamnar i. Lakris, så tror du de människorna kommer av båten? Nej!
Kom igen, veva, veva. Okej, men då har man direkt förstått att vi måste härifrån. För nu åker livbåten. Frågan är, ska jag hoppa i livbåten nu? Eller ska jag ta en senare? Känns lite dumt. Jag måste ju se till att alla är säkra först. Kan jag bara scanna? Jag vill någon typ av uppdrag på båten att i alla fall kolla att alla är med. Är alla vakna? Hallå! Hallå! Prova att trycka på on. Så de båtarna är på väg ut. De är ute i alla fall, men de har inte... Kan vi hoppa upp på Lego-biten här? Nej, kunde vi inte. Oj, det låter... Det lär låter inte bra. Är det vatten som strömmar in? Okej, vi studsar vidare. Se om vi kan se någonting. Ser du, där håller de på att fälla ner en av de här orangea. Den går vi till. Kvinnor och barn är med. Nu kan vi kan ju säga nu att det lutar. Luta gör det ganska ordentligt. Nu måste jag hoppa i en båt, tror jag. Här har jag. Har du släppt ner en båt redan, du? Utan mig? Där! Där borta! Öppna grindjäveln. Är det någon båt? Tjenare, nu du går det illa. Vad är det här? Oh my. Jag är så sen på tåget, båten. Men alltså, då måste jag ju ta en annan båt. Alltså, titta, vad sjukt obehagligt. Upp här, nej. En båt, jag måste, där uppe. Nej, men vad fan, hur ska jag komma? Den! Nej, men vad? Hur ska jag komma i den här då? Skit. Det här känns ju som sista chansen. Om det inte är någon kvar som är upp. Det är inga kvar nu. Oj, jävlar vad det lutar. Så jag försöker kika för att kolla över kanten. Alltså, ska jag hoppa nu? Eller ska jag... Är det här sista båtarna? De här är nere, eller hur? På den här sidan. Nej, men man kan ju inte fälla ner på den här sidan när det är så här, eller hur? Nej, det går ju inte. Okej, då är det de här. Då får jag hoppa ner i en båt då, eller? Nej, det här går inte. Men ro inte utan mig! Shit, vad det lutar. Vad obehagligt. Det här är ju varför jag aldrig... Jag ser en pall! Den bara glider iväg. Har de inga åror? Här där är en. Ska jag träffa den kanske? Det är den sista båten som går, eller hur? Det här känns inte alls bra. Alltså, det måste finnas någon båt till. Är det där sista? Nej. Tänk. Vad skulle du göra, Christian, om du hamnar i en sån här situation på riktigt? Vad brukar du göra i spel när du hamnar i trubbel och behöver hjälp? Lin! Där borta ser jag någonting. Kan det vara så att det hänger någonting där? Vi går och kollar. Hjälp mig här i bro. Men så när lämnade den sista båten skeppet är jag lite nyfiken på. För att det där är typ min enda räddning. Alla andra är så långt bort. Det ser inte så långt bort, men det är typ... Jag skulle lika gärna kunna vara på andra sidan jorden. Så långt kan jag inte simma. Jag skulle kunna vara i Fagersta. Jag blir lite intresserad av... Oh, jävlar! Hur... Inga båtar här? Nej. Hur... När sista båten gick i vattnet... För om det här är det, då måste jag simma ner till den här pallen där nere. Till och med den är ju långt borta. Och räddningsbåten då? Vad tog den? Det stod inte en räddning. Nej, den är där bort. Och tjenare! Nu står vi uppe i... Jag får göra som på Titanic. Jag får hålla mig i och bara... Där! Ja, det där ser ju... Jag var inte ens kapten på den här båten. Och tjenare, kolla vad hon lutar. Usch vad obehagligt. På riktigt. Aldrig vill jag vara med om det här. Vilken mardröm. Och då är det ändå dagsljus. Det här är på låtsas. Det är dataspel, tv-spel som du tittar på. Tänk att folk gick igenom det här.
Och det är ju inte Titanic heller. Alltså skepp. Aldrig mer åka båt. Det ser ut som ett... Det ser ut som att de sänker ner en båt där borta. Och jag vet inte. Det ser ut som att det är en båt. Fan, jag måste komma upp. Kom upp någonstans. Det ser ut som att det är en båt kvar. Det ser ut som att det är någon båt som hamnar i vatten. Nej. Det var... Jo! Eller? Jag ser för fan inte. Där bara uppe. Där! Det är en båt. Den där jäken tar jag alltså. Usain Bolt! Jag får ju ta den. Ja, jag får hoppa i vattnet. Kommer jag över här ens? Nå! Den där. Åh jävlar. Så att det jag har att välja på, det är att gå ner med skeppet eller en spökbåt. Ja, det blir ju typ den där. Hur fan, vad står jag på? Oh, en skör tråd. Linus på linjen är det här. Okej, det var inte den typen av spel. Vad skönt. Kom igen. Ro. Så. Ro. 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 Wow. Det där var rätt. Det är obehagligt men maffigt. Jag ser en båt där borta. Är den på väg ner? Den som hänger där. Är det den sista båten? Det ser ut som att den är på väg ner. Jag drar dit. Skip. Skip. Men heliga hösäckar, det här är ju... Alltså det är skrämmande, men det är också extremt fascinerande på något konstigt vänster. Nu tutar hon. Den här är nog sista tutan. Jävlar alltså! Det är en stor båt det här. Och den går under nu. Långsamt. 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 Vad fan var det? Den där båten, den är min. Den är min! Sämsta valet av båt, tack! Jag går och sätter mig här fram och se om jag kan i alla fall, du vet, heja på något sätt. Ro! Jag sätter mig här fram. Ah! Alltså det känns ju oroväckande om de här, jag vet inte om de gör det, men om de skulle ramla de här så känns det som att vi måste bort ifrån båten. Alltså det är magnifikt, det är ju helt otroligt. Jag vet inte om det framgår i liksom videoform så här, men det är en ganska maffig upplevelse. Sa ju det, vi skulle inte ha varit där. Kolla! På helt... När kommer den där gå då? Och sen hela schabrak... Propeller och... Jag tycker det här är intressant på det sättet att, igen, trots att jag har skojat om det, så när jag nu har gått på den här båten och sprungit omkring och ser henne ligga på det här sättet, så får jag en helt ny uppfattning om vidden av ett event som det här, en händelse, tragiken i det och vilka enorma krafter det är vi har att göra med. Det är liksom, det blir... Och det är ju styrkan i ett utbildande spel som det här. Att visa på riktigt att det här är... Man är nog inte så stor. Man känner sig inte jättestor i sådana här situationer, tror jag. Jag gör det inte nu och det är liksom så långt ifrån på riktigt som det bara... Vi ska komma ihåg att hade det varit på riktigt hade det ju legat mycket mer saker i vattnet. Papper och liksom ägodelar och... Tyvärr också människor förmodligen som man hade kunnat fiska upp också, både som levt och inte, och de som... Och där försvinner hon. Helt osannolikt. Helt osannolikt. Tänk dig att sitta i den här båten efter en sån här händelse och bara... Nej, skeppet vi var på, hon är borta. Vilken upplevelse! Och som sagt, även om jag skojat om det, så viktigt att göra eller få uppleva och få se. Och ja, det där var...
Tack så jättemycket för att du kollade, för att jag fick slösa med din tid en liten stund. Och se den andra videon där jag går den guidade turen, för att det är en häftig upplevelse. Och har du möjlighet att köpa spelet så gör det på PC, finns på Steam. För det stöttar ju det här gängets arbete, och framförallt de jobbar ju med Titanic nu också, och den upplevelsen. Ja, helt fenomenalt. Du, oj, är det så att du är medlem? På riktigt. Algoritmen är svår att tjafsa emot på YouTube, och det är svårt som fortfarande relativt liten kreatör som jag är att klara sig, men du hjälper. Du hjälper verkligen. Blir du medlem så får du ju tillgång till chatten, du får tillgång till exklusiva videos, och du kan få tillgång till Discord-servern också. Läs mer om det under medlemsknappen. Ha en fortsatt fantastisk dag, kväll, eller vad det nu är när du ser det här. Så kanske vi ses i en video framöver. Hej!